Ja, jag tänkte berätta om hur jag jobbar med den återgivande genren i mitt klassrum. Den återgivande genren har ju som syfte att berätta om något som har hänt. Och det är någonting vi jobbar med varje måndag när vi skriver dagbok om vad vi har gjort i helgen. Det kan ju också vara när vi har varit i skogen eller varit på något besök någonstans eller så, som vi sätter ord på vad vi har gjort. Det är uppdelat i orientering, händelser, kommentarer och värdering. Och vi börjar faktiskt med händelser. För att få med lite text så har vi börjat att använda de här tidsorden. Först, sedan, efter det och till slut. Det är för att de ska utveckla sin text lite så att det blir lite mer text när de skriver. I början så skriver de ju mest att jag har och sådär. Så för att det ska bli lite mer så använder vi de här. För en del som har lite svårt och tycker att det är jobbigt att skriva så fick de en liten lapp som de kunde klippa och klistra med istället. Och då funderar de på vad de har gjort i helgen. Och när de har skrivit färdigt så gör vi på lite olika sätt. När de ritar eller när de väljer att rita, för det får de ju hela tiden. Men när de väljer att rita på egen hand så kan man gå till en kompis och fråga: vad tror du att jag har gjort i helgen? Och hålla för den texten som man själv har skrivit. Och sen så diskuterar och resonerar de om vad kompisen kan ha gjort i helgen. För att fortsätta utveckla det språkliga så gjorde jag små stödlappar. Eftersom det gärna blev samma som eleverna valde att skriva. Då får man välja att klippa och klistra dit fler om man vill. Den här pojken här som har albanska som modersmål, han skriver också ett par meningar på albanska för att träna på det. Då är det ju lite lättare att gissa. Så då får vi hitta på lite andra muntliga interaktionsövningar. Ibland berättar vi i ring helt enkelt. Och då kan det ju hända att vi lär oss lite albanska. När någon kompis har skrivit på det då till exempel. Annars så kan man också berätta två och två. Jag berättar för Lisa och Lisa berättar för mig. Och sen berättar jag för klassen vad Lisa har gjort istället för vad jag själv har gjort. Lite träning i att lyssna. För att stötta lite kring när jag förväntar mig att de skriver och när jag förväntar mig att de pratar med varandra så har vi ett trafikljus. Grönt ljus, dags att snacka. Så har vi jobbat med händelser och för att utveckla undervisningen eller skrivandet så har vi gått på det här med orientering nu. När, vem, vilka, var. Och då ska de få intervjua varandra. De ska fråga frågor om helgen. Man skriver sin text och sen så frågar vi varandra på frågor istället. När gjorde du det här? Vilken dag var det? Var det på kvällen eller dagen? Var? Vad hände det? Var det i Hultsfred? Eller var det inne eller ute? Vem eller vilka var med? Vad var det som hände? Berätta. Beskriv vad du har varit med om. Och så går vi på det sista här. Hur var det? Var det roligt, tråkigt, spännande, häftigt, intressant? Och varför var det där? Det här kommer vi återkomma till som ett nästa steg. Det är värderingen vi börjar jobba med lite. Hur var det? Och varför var det där? När vi har varit på något med skolan så kan vi fundera också på varför vi har varit i skogen. Skulle vi lära oss något där? Vi jobbar lite metakognitivt.